Tja Simon här och välkomna till ännu ett litet frågor och svar avsnitt. Okej, hej och välkomna till ännu ett litet frågor och svar avsnitt och det är onsdag idag och det har varit två jobbiga dagar i skolan, Därför har jag inte laddat upp någonting de senaste dagarna. Men i alla fall, nu är vi tillbaka och ehm... Jag är piggare än någonsin faktiskt. Jag har fått rätt på mitt dygn nu äntligen. Det har varit lite jobbigt. Men i alla fall, vi kör ännu ett fråga och svara avsnitt. Så yes, har ni ingen aning om vad det här är för serie? Så det är en serie där jag svarar på frågor som ni har skickat in i kommentarsfältet i förra fråga och svar avsnittet. Så har ni någon fråga till nästa avsnitt så skriv den i kommentarerna och gilla videon. Skulle ni ha 1000 likes så skulle det vara awesome. Och eh, nu kör vi igång. När kommer nästa setup Wars avsnitt och går du på någon sport? Uh, det kom faktiskt ett sätt på avsnitt i söndags och jag vet inte om den här personen hade sett det eller inte men det kom ett i söndags i alla fall och nästa avsnitt efter det Vet jag inte, det lär väl ta någon, några veckor. Jag vet inte riktigt, vi får se, det beror på lite när jag har tid i och med att skolan har börjat nu. Och jag ska snart åka skidor i år också, men det pratar jag om lite senare. Så då lär det väl vara lite mindre tid till videos. Eh, om jag går på någon sport, jag är inte direkt någon sport, jag gymmar två gånger i veckan. Eh, men... Eh, Just nu tränar jag ingen sport, jag har slutat på badminton tyvärr. Eh, men ja, jag gymmar två gånger i veckan bara för att få, um, för att känna sig lite helfie helt enkelt. Bara för att inte sitta still hela tiden. Hur var du när du var liten? Hmm, usch. Det är svårt att säga, jag kommer inte ihåg så jättemycket av hur jag var. Eh, när jag var allra minst, alltså när jag bara var uh, typ 4-5 år, så minns jag att hela mitt rum var fyllt med en massa lampor. Och jag var oerhört teknikintresserad. Bland annat så ville jag alltid kolla på dammsugare när vi var i affären. Eller i affären så gick jag alltid iväg till dammsugarna. Jag vet inte varför, antagligen för att jag var intresserad av hur de fungerade. För jag har alltid varit teknikintresserad. Och sen så fick jag en dator och sen har jag typ aldrig släppt min dator sedan dess. Jag spelar även väldigt mycket tv-spel, Call of Duty och... Ehm, och vad spelar jag egentligen med? var väldigt mycket COD. Prince of Persia spelade jag spelar också en hel del. Ehm, så jag spelar väldigt mycket, men uh, i skolan har jag väl alltid varit, jag vet inte, hur var jag i skolan? Jag var ganska i ett tag minns jag. När jag var vid, vid vissa kompisar så kunde vi gå tillsammans och bli jättebysiga, men um, som tur är så är jag inte så längre. <laughs> jag vet faktiskt inte hur jag var, men det, det är svårt att säga. Men um, jag var ganska snäll tror jag, jag hoppas det i alla fall. <laughs> kan du göra en video när du kollar på dina gamla videos, till exempel din 50-subs special? Uh, det hade blivit en jädrigt cringe video för mina gamla videos är jättecringe. Och, eller ja det kanske de inte är för er, men för mig är de att kolla tillbaka på videos som jag gjorde när jag var ny till Youtube, eller ny till att göra Minecraft videos. Uff, uh, det kommer att bli så svårt, jag kommer att sitta och reta mig på allting. Men vi får se, det kanske blir underhållande, jag har ingen aning. <t> Tack för ditt tips i alla fall. Är det bara du som bestämmer över din server Xplay? Uh, alltså... Lite svårt att säga, alltså det är jag som har access till serverdatorerna och allt det där. Men utifall vi ska ha någon ny mod och sånt så är det ju, eller jag kan ju ta ju nya mods när jag vill, men det är främst Alb eller Anton Ska som har hand om det. Och Anton, eller Alb, hjälper mig väldigt, väldigt mycket med andra grejer. Men bestämmer, alltså främst är det jag som bestämmer faktiskt. För i och med att det är jag som grundar den och det är jag som är primärt ansvarig. Men sen finns det ju en hel del regler och lagar som jag måste hålla mig till också, aj. Um, så, ja, uh, jag bestämmer väl över den men det finns vissa grejer som jag ändå måste följa. Och sen är det ju även ni som bestämmer lite grann. Är det någonting som ni vill ha eller någonting som ni inte vill ha måste ju jag indirekt följa det för annars kommer jag förlora spelare. Om du var en katt, vilket djur skulle du vara då? What? En katt såklart. Har du någon gång hackat i ett spel? Jag önskar verkligen kunna kunde säga nej på den här frågan men tyvärr så har jag faktiskt gjort det. Det är dock flera år sedan, det kan jag trösta mig med. Och jag tycker att hacking är väldigt, väldigt onödigt. Speciellt för de som är legit spelare, för det drabbar dem också. På offline-spel så är det samma, men om det är online-spel så snälla hacka inte. Det är, jag har också gjort det när jag var mindre, men det förstör så mycket för de som verkligen vill njuta av spelet. Och om det är någon, något hack som påverkar alla andra då, om det bara påverkar dig själv så då är det skitsamma. Men om det förstör för andra så snälla hacka inte för jag vet hur det känns när folk hackar mot en. Och jag har faktiskt inte hackat på jätte jättelänge. Men när jag var mindre så ja, jag ville testa på det och det är ingenting jag tyckte var jättekul helt ärligt. För det förstör ju spelet. Man, man har inte samma förutsättningar som alla andra och jag tyckte att det förstörde lite grann i och med att det blir inte lika svårt. Och för mig så är det liksom det roliga med spel är att klara av spelen. Och fuskar du så har du inget att klara av. Varför skaffar du inte sponsorer och sådant? Puss puss! Puss puss på dig också. Eh, anledningen till att jag inte skaffar sponsorer är främst för att de sponsorerna som har hört av sig till mig hittills är bara sponsorer som jag skulle tjänat någonting på. Alltså är det typ ehm, sponsorer där jag får typ pengar om jag lägger en länk i beskrivningen och sen ber er gå in på länken och så är det typ att du får 10% på ett spel eller något sånt som inte direkt är jättelockande som nästan känns som att om jag har det i beskrivningen så blir mina videos inte lika obviously reklamfria för jag vill helst att när man börjar en video så ska reklamen vara slut. Det ska finnas reklam i början självklart för annars så kan ju inte youtubers göra det de gör och, eh, men i själva videon så tycker jag att det ska helst vara reklamfritt om det inte är någonting som både jag och ni vinner på. Det vill säga att om det är något erbjudande som jag tycker är jätteschysst, typ att jag kan få giveaways och ge massa grejer till er som jag tror att ni tycker om, då hade jag jättegärna gått med på att ha en sponsor. Men hittills har det inte varit någon, eh, någon sp något sponsorskap som har lockat mig så jättemycket och som eh, ni också kunnat tjäna på. Eh, men är det någon sponsor där ute som har någonting som ni tror att både mina prenumeranter och jag är intresserade av så får ni jättegärna höra av er. Eh, min mail är business och eh, ja, det är det viktigaste att båda tjänar på det för uh, jag hatar reklam i videos. Hur lärde du dig att koda och kan du göra en tutorial på hur man kodar? Eh, när jag lärde mig att koda, alltså det är svårt att säga att man kan koda. Man kan koda vissa programmeringsspråk och lite grann, men att lära sig koda helt fullständigt det är det ingen som kan. Men hur, man lär, hur jag lärde mig grunderna i Java och C-sharp, lite olika. Java lärde jag mig väldigt mycket från videotutorials och online. Helt enkelt att jag sökte på typ How to Program Java, eh, Minecraft-plugins på YouTube och så kom det en massa bra videos och så kollade jag på, typ, jag vet inte hur många sådana videos jag kollat på, 50 stycken kanske. Och eh, samtidigt gjort övningar så man lär sig det man... Eh, eller så att du får arbeta med det praktiskt också. För om du bara tittar på tutorials, sure, du kan lära dig en massa grejer. Men att sen använda det kommer att bli svårt för du har aldrig testat det. Och sen så har jag även gått i, eh, i skolan och där så lär vi oss programmering. Men om du inte går på en programmeringsskola och vill lära dig programmering rekommenderar jag verkligen Youtube tutorials och googla för det finns en hel del bra hemsidor där ute som eh, har en massa användbar information. Okej, okay, men det var faktiskt alla frågor vi hade i dagens fråga och svara avsnitt. Jag hoppas ni har tyckt om det här avsnittet. Har ni det så kommer jag att gilla videon. Skulle vi nå tusen likes som ni sa innan så skulle det vara awesome. Och eh, så får jag tack så mycket för att ni tittade. Eh, hoppas ni alla har haft en bra första vecka i skolan om du går i skolan. Och ja, jag har varit lite trött. Det är därför inte kommit videos de två senaste dagarna. Och mitt schema var ju helt fucked när jag gick på, eller när jag hade jullov. Så när jag kom tillbaka till skolan blev det lite knas. Men jag tror jag har fixat det nu. Så det, det bör vara bra. Så tack så mycket för att ni tittade. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och